Jag ska ställa upp en formel för S om S är 5 mindre än produkten av 3 och T. Produkten, då har vi multiplikation. så så jag säger så här då, S är lika med den här produkten 3 gånger T. Men det ska ju vara 5 mindre. Så då får vi också subtrahera med 5. Så S är lika med 3 T minus 5.